2260C eller 5120C i och med att det är 2 bc vux Okej, okay. om vi låter här nu då. Ja, så. Om vi låter att därför att den här kan vi sätta in och den där, de är lika ju. Så om vi sätter in t är lika med x upphöjt till 2 minus 2, Så har vi t upphöjt till 2, Minus 16, t plus 28. Eller lika med 0. Eh, 28 kan vi göra med uh, 12 och 14, uh, precis. Negativ 2 och 14. Negativ 14 och negativ 2. Så har vi negativ 16. No? Så har vi t minus 14 multiplicerar med t minus 2 är lika med 0. Så att t1 är lika med, om det är lika med 0 den här nu då så har vi negativt positivt 14 och se, t är lika med positivt 2, 2t2. Eh, jag blir inte arg nu, jag ska lösa den i med pq formel också, så har vi t upphöjt till 2 minus 16t är därmed 28 är lika med noll. Så att vi har p som är negativ 16 och sen q som är 28. Jag vill bara berätta till er att det finns andra sätt att lösa också. E, så att t är lika med e, negativ alltså 16 divider med två plus minus roten ur eh, negativ 16 dividerat med 2 i kvadrat minus Q, det är 28. Så här vi T, är lika med eh, 8 plus minus ruten ur 64 minus 18. 64 minus 28, 64 minus 28, 6, 30 6 36. 36. Så är det t är lika med 8 plus minus 6. t1 som vi har sett, där redan 14 t 2. är Lika med eh, 2. Det har vi ju, gjort redan med där. Okej, okay. då tar vi det här nu då. Alltså t är lika med x upphöjt till 2 minus 2. Det betyder att eh, vi har 14, eller lika med x upphöjt till 2, minus 2. Så har vi plus 2 där, plus 2 där, så har vi 16, eller lika med x upphöjt till 2. Roten ur, rutan ur, så har vi x, eller lika med positiv, negativ, 4. Den andra. Här har vi eh, t är lika med x upphöjt till 2 minus 2. Så har vi 2 är lika med x upphöjt till 2 minus 2 plus 2 där plus 2 så har vi 4 är lika med x upphöjt till 2 rutan ur av den, rutan ur av den. Så har vi positiv negativ 2 är lika med x. Så att vår x upphöjt 1 är lika med 4